Hej, jag heter Shabnam Nikbor, ordförande för Expos förening. Alla är hjärtligt välkomna nu på lördag till Vårbyloppet och Sommarsplashfestivalen i Solhagaparken i Masmo mellan klockan 11 till 16. Hjärtligt välkomna! Ready when you're ready now! Hey, jag vill välkomna er till Sommarsplashfestivalen 2018 här i Masmo, Solhagaparken, 11 augusti. Vi kör lite latino vibes, bra uppträdande, mycket dans, hoppborg, familjedag, alla barn, alla vuxna välkomna, hela jorden. 11 augusti mellan 12 och 16 här på Solhagaparken. Masmo! Get ready again! Hej, jag heter DJ Rafa, vi ses på festivalen. Hej allihopa, det här är Carlos Ibáñez och jag vill bjuda er allihopa nu på lördag klockan 11 i Solhagaparken i Masmo. Det kommer att finnas aktiviteter för alla barn, aktiviteter för vuxna, allt är gratis. Jag kommer att bjuda på lite zumba, all right? Så kom förbi, kolla eventet på Facebook, vi ses! Hej alla, Liz Greff, verksamhetschef på Vårby vårdcentral. Vi ses på Summersplash Festival och Vårbyloppet. Hej, jag heter Patricia och kommer jag dansa zumba på lördag 11 augusti klockan 12.30 på Masmo festivalen. Vi ses där, vi kör zumba klockan 12.30. Glömmer inte, vi ses. Hej då! Hej, vi är Los Romanceros de America. Och vi vill bjuda in er till Sommarsplash festivalen i Masmo. Så kom och dansa med oss, salsa, cumbia, merengue, rumba, cha-cha-cha och allt. Så vi ses i Masmo. Ha det så bra! Vi ses! Hej allihopa, Gabby heter jag. Kom och dansa zumba med mig och fler instruktörer på lördag på Summersplash festivalen i Masmo. Ta med dig din familj, dina barn, dina vänner. Det är gratis för alla. Hoppas vi ses! Yeah! Det är Habib, grundare för Vårbyloppet. Vi ses på Summersplash festival och Vårbyloppet den 11 augusti i Masmo. Vi ses där!